Välkomna tillbaka till oss. Hörrni, det är vinter, det är kallt ute. Det känns som att man måste boosta med både vitaminer och mineraler för att må bra. Hur mycket måste man äta? Vad ska man ta? Vad ska man inte ta? Ja, det är tur vi har vår legitimerade dietist. Ja, it's a jungle out there, Sofia. Ja, god morgon och välkommen. Verkligen, god morgon. Ja, det är det. Men varför sannoliken behöver man vitaminer och mineraler? Ja, men alltså, så här är det. Vi vet ju egentligen inte idag vem som behöver vad. Återigen, så här säger jag varje gång jag här känner jag. Mm. Men vi vet faktiskt inte, för vi har inte särskilt bra analysmetoder idag på varken frukter och grönsaker eller på blodprover. Så vi kan liksom inte se hur vi ser ut på cellnivå egentligen i våra mineral, vitamin- och mineralstatus. Mm. Men så finns det någonting som passar på alla då? Alltså, jag utgår från kosten. Ja. En allsidig och varierad kost, det är ju basen för alla. Sen behöver man kanske komplettera med vissa vitaminer eller mineraler. Men det går ju att ta ett multivitamintillskott om man känner att nej, men det blir mycket mat i farten, mycket snabbmat, mycket hela halvfabrikat som vi ju vet innehåller mindre näring. Men det här med att ligga steget före då, och jag tänker på till exempel benskörhet. Ja. Hur ska jag tänka kring det om jag inte vill råka ut för det? Nej, men precis. Historiskt sett har man ju bara tänkt att kalcium är det som bygger upp skelettet. Nu vet man ju lite mer. Men vet att D-vitamin är ett otroligt viktigt, det här solvitaminet som vi får i oss juni till augusti. Två veckor liksom. Om året. Ja, men det är verkligen väldigt kort tid. Så det behöver vi ju ta tillskott på. Men inte i de mängder som vi gör då. Vi tar enorma så här, megadoser. Och vi måste förstå att alla näringsämnen interagerar med varandra. Om vi skjuter på med någonting så händer det liksom någonting med det andra. Så D-vitamin och kalcium hänger ihop. Men sen är det magnesium. Magnesium också. Som jag, om man får göra en liten spaning. Magnesium kommer bli det nya D-vitaminet. Magnesium är ett otroligt viktigt mineral för en massa olika processer i kroppen. Inte minst för att faktiskt lagra in kalcium i skelettet. Så det här är som en liten triangel kan man säga. D-vitamin, kalcium och magnesium hänger ihop. Mm. Men du har en massa skålar framför den med flera goda grejer tycker jag. Är det bara rekvisit eller får man smaka? Nej, men det är bara att köra. Ja. De här är ju odlade, de här blåbären. Ja. Jag vet inte hur näringsmässigt de står sig mot svenska i skogen. Men alltså, jag tror att vi måste tänka återigen så här, ta inte bort, lägg till istället. Mm. Lägg till det som är mycket färg, för det är ju generellt så som det är mycket näring i de grejerna. Jag vill nog påstå att vi har, ja, blåbär hör inte så ofta i maten, blåbärspaj, men allt det andra, det har vi rätt ofta i maten. Ja, men det är ju jättebra. Så jag är home free då alltså. Ja, du sa det här med att lägga till när du då lyfter upp magnesium. Nu känner jag så här, gud, får jag i mig alldeles för lite magnesium? Ja. Räcker det med bra kost eller tycker du att man ska äta tillskott av just magnesium? Skulle jag vilja säga. Magnesium, ja, nästan alla människor behöver magnesium. Vi har gjort stora undersökningar i framförallt USA där man ser att stor andel av befolkningen får inte i sig magnesium. Nej. Och magnesiumförlusterna ökar med stress och träning till exempel. Mm. Men det du har här, innehåller det magnesium? Eller, ja, precis. Min personliga favorit är ju pumpafrön, pumpakärnor. Otroligt bra. Magnesium, järn till exempel, som ju många behöver tillskott på. Så att lägga till lite sån här, fil, yoghurt, gröt, smoothie, vad man nu känner för. Mm. Jättebra. Likadant, baljväxterna är ju otroligt vitamin- och mineralrika. Här har vi röda linser och edamamebönor, som ju alla också med känslig mage kan äta med, utan att få buller och bång. Nötter och frön. Det är ju liksom jättebra också för alla vitaminer och mineraler. Så att kan man liksom addera lite grann av det här, havregryn som jag ju också har vurmat för tidigare, fantastiskt bra. Gröna bladgrönsaker, spenaten, broccolin till exempel. Kan man liksom addera lite av det här under dagen, bara en matsked här och där, så kommer man ganska långt på det faktiskt. Men jag tänker på, du var inne på det själv när Jenny frågade här om magnesium, att jag antar att du kan köpa det i pillerform då också. Men det finns ju så otroligt mycket olika piller och grejer just nu tycker jag. Man ser i sociala medier att jag har ingen, och det är många profiler överallt som den här ska du äta, den här ska du äta. Det är ju en djungel som du sa tidigare. Hur ska man veta vad som funkar och inte som konsument? Det kostar mycket pengar också. Det gör det, absolut. Därför tänker jag att det är så viktigt att ta precis bara det man behöver. Mm. Magnesium har vi relativt säkerställt att det behöver de flesta faktiskt ta tillskott på. D-vitamin vet vi. Vi pratade om B12 tidigare. Ja, för att jag har ju både mjölkprotein och glutenallergi. Just finns det någonting jag måste tänka på speciellt där då, Sofia? Ja, men alltså B12 finns ju primärt i animaliska produkter, mejeriprodukter och så vidare. Är man vegetarian eller vegan, eller som du då mjölkproteinallergisk, då försvinner ju stora delar av de källorna. Och då behöver man absolut ha B12.
tillskott. Och då vet man ju det, då är du i den liksom målgruppen för att okej, då vet att du behöver extra av just det. Och det kan man ju titta på ett blodprov också hos läkaren om man har brist. Okej. Mm. Finns det andra symptom på just mineralbrist? Är det att jag blir trött och hängig eller vad händer i kroppen? Ja, men det kan vara lite så här subtila symptom som vi har pratat om tidigare med immunförsvaret. Att man kanske blir sjuk ofta, man känner sig trött och hängig. Många kanske har svårt att sova. En del tar magnesiumtillskott för att faktiskt bara få lite lugn och ro på kvällen och kunna sova bättre. Alltså det finns massa olika faktorer, massa synergier i kroppen som de här vitaminerna och mineralerna har. Mm. Du sa tidigare om man tar liksom jättemycket av en sak så händer det saker i kroppen på andra sidan. Mm. Kan man äta för mycket av så att det blir ett överskott? Det är helt omöjligt. Det är det faktiskt. Nej, det går inte att fisa för mycket vitaminer och mineraler via kosten. Mm. Nej. Men de här, när man ser de här brustabletterna med Lena och det andra, hjälp, är de lika bra som det här? Eller liksom är det... Alltså jag vill ju slå ett slag för den här, och det är rödbetan. Det här är ju någonting som man egentligen skulle kunna ta istället för blåbärssoppa när man åker Vasaloppet. Det här, rödbetsjuice, har visat sig öka prestationen ganska mycket hos idrottare. Så att istället för att ta en brustablett då med vad det är för någonting i C-vitamin eller B-vitaminer, så tycker jag att juica rödbeta. Så får man i sig vitaminer och mineraler, och dessutom får man någon prestationshöjning på köpet. Mm. Oj, det är ju grymt. Som funkar i dopningskontrollen också. Precis, den är helt laglig. Sofia, jag undrar också, det här med upphettad eller inte upphettad mat, gör det någon skillnad på vitaminer och mineraler? Till exempel om jag ska steka mina edamambönor eller om jag ska bara tina dem? Ju mindre uppvärmt, desto bättre. Så kan man ju säga. För vad händer då i kosten annars? Ja, alltså, jag skulle säga så här, man kan ju inte äta allting rått. Man måste ju äta ut efter hur man lever. Men man kan äta en del saker rått. Man kan lägga till råkost till exempel. Man behöver inte överkoka broccolin så att den blir alldeles liksom ljus. För försvinner det vitaminer och mineraler? Ja, det gör det. Alltså? Absolut. Hur mycket är det liksom, uppåt hälften? Eller kan, det vet man inte riktigt. Det finns inga sådana riktigt klara undersökningar. Men man kan liksom variera lite grann. Mm. Och att juica är ju bra, för då har man ju ändå råa grönsaker. Och sen vill jag också påminna om att frysta bär och frysta grönsaker är jättebra. Ibland till och med mer näring än de färska. Ja. Jag trodde det var risk för bakterier och sånt i frysta bär. Ja, i hallon. Ja. De ska man ju alltid koka. Så är det ju. De kokar man upp innan man använder dem. Okay. Men blåbär och havtorn och tranbär som vi har här, som är färska tranbär. Ja. Det är lite, de äter man ofta torkade annars. Ja, och sen så, som vi var inne på innan vi började här, man vet inte riktigt om det här är lika näringsrikt som samma bord var för 20 år sedan. Nej. Det vet faktiskt inte det idag. Nej, det finns inga sådana saker. Är det en chokladkaka du har där? Precis, bra att du sa det. Alltså det här, mina damer och herrar, mörk choklad. Yay. Det är inte helt fel om man äter en liten bit. Liksom. Järnrikt, magnesiumrikt. Känn på den. Vad skönt. Ja, det var något av det bästa, Sofia. Som jag tar med mig av det här. Tack snälla. Vilken skola, verkligen. Vitamin- och mineralskola. Kör det här först och pillerna möjligen sen då. Ja. Ja, det är bra. Tack snälla för att du kom hit, Sofia. Varsågod.